bara till en ny video med mig, Jonte Borg, B-O-R-G-J-O-N-T-E. Ja, i alla fall, vi hörde att Jocke och Jonna valde ju namn till sin kid. De skulle ju tydligen döpa han till Jonathan med L, Lonathan, Lonte kan han kallas. Nice som fan, grattis till er, hoppas ni får all lycka här i världen. Men idag så ska jag då tatuera in lite nya grejer med en högtryckstvätt. Vi har lite olika objekt jag ska tatuera in med högtryckstvätten. Det finns i pannan, det finns liksom i här på bröstet, låret och så vidare och så vidare. Vi har ungefär 5 ställen. Mer exakt, 5. Och det kommer bara väljas 3. Eftersom detta är första gången vi gör det, så vill ni se mer av det här, ska ni tumma upp den här videon, lämna en kommentar på vilka ställen ni vill se högtryckstvätten demolera mig, eller måla om mig till en vacker tavla som Picasso hade sagt på 1945-talet, ungefär när han passerade på rälsen i Tyskland. I alla fall, ni är lite historia med Bonte Jorg, och nu är det dags att köra igång med den här videon. Let's go! Och man måste ju testa den först innan vi väljer motiv och var den ska sitta. Så vi ser om den funkar bra liksom. Jag såg faktiskt inte att den gick igenom, jag trodde inte den gick igenom, så jag stod här och var besviken först. Men jag inser att det är träplank där under. Okej. Ja, tack för att ni har tittat, så ses vi i nästa video. Skitbra. Jonte testar högtryckstvätt, vad detta, vi hörs. Bye bye. All right, nu är det dags att jag ska få välja. Han har 5 olika lappar här. På dem så står det vilket motiv och var det ska sitta. Han kastar alla mot mig medan jag har ögonbindel. Och jag ska fånga dessa då. Någon av dem. Och den jag fångar. Ja, den blir det helt enkelt. Ja, den blir. 3, 2, 1. Ja. Fånga ingen. Nej. Kör igen då. 1. Så jävla svårt kan det inte vara att fånga. 1, 2. Vi byter sida, jag tror att det är fel på min sida. Det var nära. Ja, vi hör redo. Alltså för helvete Jeppe. All right, vi skiter i ögonbilden i alla fall. Vi kör bara vanligt för att det verkar funka. Ninja kick! Jag kunde gjort det. Om jag hade varit mer tränad. Okej, du bara kastar upp så fångar jag en lapp. Fan, kan du tjena på ryggen? Var? Där. Yes. Precis där, lite lägg upp. Oh, spinner som en katt! Oh, yeah. Oh, tack som fan. Ja, man gör allt för en kompis. Ja, nu är vi redo. Men så lägger man en strumpa på. Doink. All right, det ska jag göra helt enkelt. Vad står det? Hjärta. Hjärta på bröstet. Aj, aj, aj. Alltså det är ett stort hjärta. Holy moly. Och eftersom denna lappen då är redan förbrukad, så vi gör så här. Det är dags att köra på hjärtat ett hjärta. Fan, klyschigt. Nu kör vi. Alltså det är sånt, det enda jag tänker på här är en Disney-film. Det är över för dig. Ja, det är... Och testa inte detta. Det är jävligt dumt. Ett hjärta på ett hjärta. All right. 3, 2, kör. Stopp! Yes! Lite mer här. Okej, okay, ja, vänta då. Jag är redo för andra omgången. Kvick som fan. Ja. Stopp! Fuck! Du slaktar den! Det där blir bra. Alltså lyssna på detta ljudet. Vänta, lyssna nu. Alla tysta. Time to se resultatet. Varför ligger jag som ett kräldjur här? Men nu är det dags för tatuering nummer 2. Kasta lapparna, Jeppe. Jag är redo. Oj! Alltså man är bra på att fånga. Vi ser vad det blir. Och det vi har här är ett frågetecken. Är det en mystery box? Vad är det? Det får ni reda på när ni ser hela videon. Spola inte, men tro mig, ni vill se det här frågetecknet, för det kommer komma sist av allt. Nu så ska vi vidare till studio 2, eftersom där kommer vi ta en annan lapp. Men den här spar vi till sist. Men let's go! Och för att vi ska veta att det kommer bli den, så gör vi så här. Let's go! Rulla runt som jävla boll! Ni ser, frågetecknet är ju här. Och den blev ju på huvudet. Fy fan, man kommer att se ut som ett levande frågetecken.
Den gick sönder här precis i slutet, mm. Så du fick en... Yeah! Jag fick en lamp! Oh! All right, vi ska se vad det står på den här lappen. Det jag ska göra som andra grej är... En smiley. Aj. Aj. På ryggen. Ah! Och nu kör vi. All right. Det är dags att få ett leende som man kan sprida bakåt också. Alltså en smiley på ryggen här på High Pressure Tattoo. 3, 2, ja. Alltså, jag ser inte hur den ser ut, så jag vet inte. Men en sak jag vet är att vi har kommit fram till sista grejen. Och det är ett frågetecken i pannan. Men självklart så är allt säkert gjort. Medic står där borta, ambulanser där borta, säkerhetspersonal där borta, catering där inne. Jag vet inte, det är världens största filmaktion, som man kan kalla det. Och denna hållningen ska man ha när man går vidare till nästa grej. Så vi ses on the next one. Det har blivit dags för sista. Let's go. Har ni tummat upp, gör det nu. Glöm inte prenumerera. Bli medlem om du vill. Så kör vi. Läs beskrivningen med. Där finns massa kul. Uff. Well. Aj, jag är nervös. Jag har safety. Oh, Jesus Christ. All right, vänta. Ja. Satan! Nu gick den sönder så att nu... Eller är det mission fail? Den är lite dålig. Du har en fet röd prick där. Ja, du gjorde mig indisk istället. Vänta. Ja, det har ju något rött. Det menas att jag har en starkare panna än en högtryckstvätt. Så vet ni vad? Vi ses i nästa video. Eftersom den här högtryckstvätten var ingenting för mig. Och vill ni se mer, glöm inte tumma upp. Så ses vi. Fy fan vad det är enkelt.